vecka på Aspo-mötena, så nämligen lite mer då mot frågan om hållbarhet och hela frågan om hållbara energisystem är så hållbara som folk tror och lite vad folk menar med hållbara energisystem. Tittar vi på en historisk tillbakablick så har ju, vad ska man säga, begreppet hållbar tillväxt någonting som Romklubben ursprungligen myntade på 70-talet. Nu var texten lite upptryckt, men 1979 tror jag de myntade det hela. Och samma år så presenterades då begreppet med hållbar utveckling på en FN-konferens som hölls i Stockholm. Och det senare har då blivit integrerat i World Commission on Environment and Development i den banbrytande rapporten som egentligen har gjort begreppet hållbar utveckling mer känt, så kallade Brundtland-rapporten, eller Our Common Future som den hette, när den släpptes 27 april 1987. Och i den definitionen så slår man ju då fram, eller man slår då fast hållbar utveckling som utveckling som tillgodoser dagens behov utan att äventyra framtida generationers förmåga att tillgodose sina behov. Men det är en tämligen luddig och väldigt politiskt färgad definition. Vad som menas med behov är väldigt oklart. Vilka tidsperspektiv är det som gäller? Pratar man om det här 10, 20, 30, 40 år in i framtiden? Och det finns andra som tolkar det som att det handlar om att resurs- och materialflöden ska kopplas samman tusentals år in i framtiden. Men som sagt, det finns ingenting konkret att ta på egentligen från definitionen. Det låter bra, men that's it. Tittar vi liksom då på vad vi kan prata om i form av behov lite mer vetenskapligt, så har vi exempelvis Maslows behovspyramid. Vi har de här lite mer abstrakta behoven som självkänsla och meningsfullhet och sånt högre upp. Och sen kommer vi ner till de här väldigt basala behoven som liksom luft och vatten och värme och sådana saker. Vi behöver ha mat och sånt, annars överlever inte människor. Mat är ju en typ av energi, kopplar ju väldigt mycket till energi. Råvaror behöver vi för att bygga allt ifrån olika energiteknologier till hus, byggnader och industriell verksamhet som vi behöver. Och energi behöver vi då för att påverka den fysiska verkligheten, för att kunna liksom tillgodose allting ovanför. Så att energi blir då oerhört fundamentalt som behov. Och det är viktigt att ha i åtanke. Sen kommer man ju då till frågan om hållbara energisystem. Vilka energisystem är då hållbara? Problemet är att detta konkretiseras ytterst sällan och det saknar dessutom också en standardisering. Vad man menar med hållbarhet är väldigt skiftande. Det tenderar ofta då att fokusera väldigt mycket på miljöfrågor, så att hållbara energisystem oftast energisystem med lite miljöpåverkan. Men det kan ju vara allt ifrån koleldade kraftverk med koldioxidinfångning till förnybar energi, beroende på vem man frågar. Och alla de här hållbara kraven, de är ju i regel någon form av, vad ska man säga, de har fått inspiration från Brundtland-definitionen med de otydliga tidsperspektiven, de otydliga behoven och sånt där också. Så det länkas väldigt ofta då samman med just förnybar energi från flödande primärenergikällor. Och man brukar väldigt sällan också då placera hållbara energisystem i ett livscykelperspektiv. Det vill säga, man funderar inte speciellt mycket kring hur får vi tag på råvarorna för att bygga de här hållbara energiteknikerna. Och man tittar inte heller så mycket på med skrotning och återvinning och sånt heller. Så att det finns många problem egentligen med godtycket i vad man kallar hållbar energi. Energieffektivisering och dematerialisering, att man då ska använda mindre och mindre naturresurser, är ofta då sammanblandat med hållbar energi. Ofta då som ett komplement till förnybara energikällor då för att få hållbara energisystem. Exempelvis då tanken om att man ska bygga vindsnurror, så när vindsnurrorna har nått den ekonomiska livslängd så ska man återvinna dem. Som ett sätt då att länka samman göra hela energisystemet hållbart. Det här är ju inga energitekniker i sig, men däremot ofta då en viktig del av hållbara energisystem i teorin. Tittar vi då på våra primärenergikällor, så har vi ju då de tre stora huvudkategorierna. Vi har ju då flödande primärenergi, sol, vind, vatten, geotermik och den typen av energikällor. Vi har fonderna som en sorts mellanting mellan flödande saker och ändliga grejer. Här har vi biomassa och torv och sånt där som vi kan använda på ett hållbart sätt om vi då inte överexploaterar dem.
hugger vi ner skogen snabbare än vad den växer till, så förvandlas de här då till ändliga resurser. Men det finns i regel någon form av balansnivå som man kan ligga på för att kunna ha en uthållig produktion över tid. Sen har vi då lagren helt enkelt. Kol, olja, naturgas, uran och andra typer av kärnbränslen. Det finns ändliga mängder tillgängliga. De nyskapas i ytterst långsam takt eller ingen takt alls. Och vi har ju då störst användning av de här i det nuvarande energisystemet. Och här ska vi då också komma ihåg att det är olika egenskaper som efterfrågas. Vi vill ha en flexibel effekt så att vi får energi när vi behöver det. Det ska vara en låg kostnad. Enkel hantering, det underlättar mycket. Lite miljöpåverkan och sådana saker. Sen då vilken energikälla man använder blir ju en sorts sammanfattning av de här och en optimering. Det finns ju många energikällor som har väldigt lite miljöpåverkan, men då kan de bli väldigt dyra eller svårhanterliga. Och sånt där. Och det liksom gör ju att det som är, vad ska man säga, bäst i en kategori sällan är det bäst i alla kategorier. Och gör att vi kan då få väldigt skiftande energisystem från land till land. De har olika fördelar och olika nackdelar. Vad vi mer kan säga är då att resurstypen är ganska så avgörande för det hela. Det man brukar kalla då förnybara resurser, de beter sig på ett sånt sätt som möjliggör ett uthålligt användande om vi tänker till. Men vi ska komma ihåg att alla förnybara resurser kan överexploateras och förvandlas till ändliga resurser. Och de ändliga resurserna från början, de beter sig på ett sånt sätt som gör att de alltid sinar med tid. De kommer alltid att ta slut efter tillräckligt lång tid. Och det är ett problem. Och någonstans innan de tar slut så kommer de genomgå en eller flera pikar i sin produktionskurva. Så det är en fundamental skillnad. Och det handlar ju då väldigt mycket om en skillnad på påfyllningstakten och utvinningstakten. Och det är avgörande egentligen med den här balansen, om den resurs blir förnybar eller om den blir ändlig. Och har vi då energi- och naturresurser som skapas mycket långsamt, exempelvis råolja som tar många miljoner år på sig att bildas. Och sen utvinner vi ett oljefält på 10-100 år. Då matchar inte takten några andra, vi får en ändlig resurs. Och det gör ju då att vissa resurser kan bli använda lite mer hållbart om vi då anpassar vår utnyttjande takt till påfyllnadstakten. Och vissa takter är så pass långsamma så att de i praktiken då blir ändliga med alla typer av mänskligt intressanta tidsperspektiv. Hade vi kunnat titta på oljan med ett mångmiljonårs perspektiv och sett övergödningen av Östersjön som ett sätt att säkra olja för framtida generationer, då hade vi kunnat klassa oljan som förnybar. Men då är vi inne på hundratals miljoner år som tidsperspektiv, och det är svårt att ha någon typ av mänskligt samhälle eller liksom något generationsperspektiv under de långa tidsrymderna. Så balansen är helt avgörande om en resurs blir förnybar eller inte från ett naturvetenskapligt perspektiv. Och sen kommer vi då till en lite bredare frågan med liksom hållbarhet. Och det finns en stor brist på entydighet egentligen. Alla pratar om ordet, men man vet inte riktigt vad man menar. Eller så menar man en sak och de andra menar någonting helt annat, som man pratar förbi varandra. Alla använder samma ord, men det har väldigt många olika betydelser. Och sen får vi då olika problem, som exempelvis miljömässigt hållbara energitekniker, men de ekonomiskt ohållbara. Är det en hållbar energiteknik eller inte? Förnybar energi som kostar väldigt mycket jämfört med traditionella energislag, är det hållbart? Så att det blir en problem när man ofta tenderar att fokusera väldigt mycket på en fråga och glömma bort att det finns flera aspekter av det hela. Tittar vi då på hållbarhet så finns egentligen två huvudsakliga teoretiska koncept. Vi har det som brukar kallas stark hållbarhet, som innebär att samhället inte då ska tära på naturresurserna. Det finns liksom kritiska gränser på olika sätt, planetary boundaries eller något sådant begrepp som liksom anger gränser på hur mycket vi kan använda som inte då får träda över. Sen finns det då det som brukar kallas svag hållbarhet, som innebär att samhällets totala kapital, om vi då delar upp samhällets tillgångar i real kapital, humankapital, naturkapital och socialt kapital, den totala summan får inte minska. Men här kan vi exempelvis då minska naturkapitalet bara vi använder det för att öka humankapitalet och det sociala kapitalet. Då kan vi fortfarande ha en hållbar utveckling tack vare då att vi substituerar minskade tillgång på naturresurser med exempelvis ökad kunskapsnivå eller tekniska innovationer.
Och vad det heter, det gör ju att då frågan om, vad ska man säga, substitution blir ganska avgörande. Och det är en stor skillnad då på den starka hållbarheten som då inte låter oss substituera naturkapital med människogenererat kapital. Medan den svaga hållbarheten tillåter oss att göra den biten. Och i starka varieter och hållbarheten då pratar man då om det kritiska naturkapitalet i olika former då som en gräns för vad vi kan och inte kan göra om vi då ska vara hållbara. Men om vi börjar med den svaga hållbarheten så bygger den då på tanken att vi kan substituera naturkapital med humankapital. Och humankapitalet inkluderar då resurser som infrastruktur, arbete, kunskap, konst och en mängd sådana saker. Och det här är då baserat på Nobelpristagaren Robert Solow samt en annan man som heter John Hartwig som på 70-talet tog fram de här tankegångarna. Och det är då baserat på publikationer som vi ser här då från framförallt då ekonomisk litteratur, Review of Economic Studies och Scandinavian Journal of Economics och sånt där, när man då tittar på intergenerationell användning och allokering av naturresurser. Och det kommer då tillbaka till en, vad ska man säga, matematisk regel som, som brukar då kallas Hartwig och Solow-regeln, som helt enkelt är en form av tillväxtteori med ändliga resurser. Vi har ändliga resurser, men minskningen de kan helt enkelt kompenseras genom att investeringarna i humankapital motsvarar dem eller helt enkelt är större, vilket då gör att levnadsstandarden inte faller i ett samhälle. Och det innebär då att svag hållbar utveckling blir ett konsumtionsmönster i en ekonomi som ackumulerar producerat kapital tillräckligt fort för att motverka minskningen av de ändliga resurserna genom en ökad mängd humankapital. Det är en helt enkelt grundtanken man har där. Och ja, man kan väl sammanfatta det på olika sätt. Här har vi då Solow från 74. Han konstaterar då att det är i praktiken väldigt enkelt att ersätta naturresurser med andra faktorer. Det finns i princip inget problem. Världen kan i praktiken klara sig utan naturresurser. Han fick ett Nobelpris för de här tankegångarna. Ett fantastiskt citat tycker jag. Och vi har givetvis vår svenska företrädare med ungefär samma innehåll. Han använder lite annorlunda formuleringar. Här pratar man då att mänsklig uppfinningsrikedom är en kraftfull och outsinlig ultimat resurs som kan då hålla tillbaka hotet av sinande resurstillgångar. Så att försvinner naturkapitalet, det gör ingenting. Vi kan inte uppfinna oss ur krisen. Vi bara släpper lös innovatörerna så löser det sig. Och ja, fantastiska tankegångar. Men sen har vi ofta då att de här svaga hållbarheten har avancerat väldigt kraftigt. Under framförallt 80- och 90-talet så gick den svaga synen på vad det är, hållbar utveckling framåt väldigt mycket, har ju då blivit en väldigt dominerande teoribildning bland beslutsfattarna. Mycket beroende på att den inbakade Rio-deklarationen, Agenda 21 och sådana saker där man då sätter hållbar utveckling som ett väldigt viktigt policymål. Kanske just för att hållbar utveckling knyter samman ekonomisk utveckling med hållbarhetsfrågan. Och i så sent som 2012 i FN-rapporten så understryker man då att hållbar utveckling är den bästa möjligheten för folk att påverka sin framtid. Och för att bekämpa fattigdom, ojämlikhet och man ska också liksom kunna ha en mer inkluderande konsumtion där medborgarna blir medverkande i det hela på olika sätt. Så att det har blivit lite av en universal lösning på allting. Vi har liksom både miljöfrågorna, den ekonomiska utvecklingen, konsumtionsökningar och växande ekonomi. Allting är sammanbakat via då Hartwig-Solow-regeln. Som gör att ja, vi kan i praktiken lösa allting med den svaga hållbarheten. Och det påverkar ju väldigt mycket av ja, FN-deklarationen och sånt också. Sen har vi då den starka hållbarheten. Den tar ju då sitt avstamp i ett helt annat grundantagande. Att vi exempelvis då har naturfunktioner som inte kan ersättas med humankapital som är producerat av människor. Så de kompletterar varandra, men de är inte fullt ersättningsbara. Och då har vi exempelvis kritiskt naturkapital som skapar en objektiv gräns för exempelvis det ekologiska systemets bärkraft. Och det kan vara minimal ekosystemstorlek. Hur många djur har vi tillgängliga för, vad ska man säga, avel och sånt där innan det blir inavel och självdestruktiva system. Det kan vara säkra kemikaliekoncentrationer, tillgänglig näring, ozonlagret etc.
Ozonlagret är väldigt svårt att ersätta med någonting annat om vi skulle bli av med det hela. Och då får man ju då liksom naturkapital som blir oersättet på olika sätt. Och då kan vi då prata om kriticiteten på olika sätt. Och den beror ju i sin tur också lite grann på perspektiv. Och det kan ju vara exempelvis ett socialt, kulturellt naturkapital. Det kan vara en specifik social grupp som är funktionell på ett icke-materialistiskt sätt som inkluderar välbefinnande, rekreation, kulturell identitet eller något sånt där som gör att vissa saker är viktiga för dem. Man kan också då ha ett lite mer naturvetenskapligt perspektiv på det hela, att det är värdefullt för biodiversitet, irreversibilitet i klimatet eller liksom unikhet eller någonting annat som gör att det är meningsfullt att bevara saker. Man kan också se det som kritiskt att inte ersätta vissa saker. Ozonlagret och dricksvatten är svårt att ersätta med någonting människor producerat. Det är klart man kan väl tänka sig i någon teoretisk värld att man bygger små nanorobotar som befinner sig uppe i atmosfären och sköter samma sak som ozonet, men det blir snabbt väldigt otympligt. Sen finns det också då etik och sånt som går tillbaka in i det hela, att det kan vara moraliskt förkastligt att göra vissa saker och bryta mot olika etiska värden, exempelvis djurrätt och sånt faller här inne. Ekonomiskt också, att det kan vara extremt kostsamt att göra sig av med vissa naturligt förekommande saker, exempelvis mangroveträsken som är ett bra sätt att skydda sig mot tsunamis. För att om vi inte har dem så kommer vi bli av med mycket större ekonomiska värden när vi måste då bygga upp städer och sånt där som skadas eller vandaliseras av naturkatastrofer. Så att det helt enkelt blir en ekonomiskt rimlig grej att spara vissa naturresurser för att ersättningen är för kostsam och förlusterna som uppkommer av att göra sig av med dem är väldigt höga. Sen kan det också finnas frågeställningar om mänsklig överlevnad och man har antropocentriska perspektiv. Att det är kritiskt eftersom mänsklighetens överlevnad påverkas om det skulle försvinna. Skulle vi göra oss av med all bördig jord så skulle det vara svårt att odla mat för människor. Och det skulle ju vara ohållbart från det mänskliga perspektivet. Och mycket av de här sakerna kommer ju tillbaka till tankar om bärkraft och sådana saker. Och där har vi ju då Verhulst som var bland de första som systematiskt undersökte begränsningar i bärkraften i olika ekologiska system. Han kikade mycket på fiskpopulationer i sjöar och sånt där och kollade liksom hur många fiskar kan det finnas i sjön innan liksom tillgänglig näring och sånt sätter gränser för tillväxten. Han tog ju också fram den logistiska funktionen och sådana saker som Hubbertkurvan och sådana saker då är, vad ska man säga, vidareutvecklingar utav. Och det är ju baserat då på, vad ska man säga, helt enkelt systemens förmåga att försörja individer med mat och andra livsnödvändiga saker, exempelvis energi och naturresurser. Malthus är en annan viktig man som liksom lyfter fram det hela, och han kikade då på helt enkelt jordbrukssektorns förmåga att skaka fram mat för befolkningen. Att befolkningen kan inte fortsätta växa om inte möjligheten att få fram mat också gör det. Och då menade han då att mängden jordbruksmark kommer att sätta gränser för hur många människor man kan ha, för man kan inte ersätta mat med någonting annat. Folk kan inte äta pengar eller sådana saker istället för mat. Och han skrev ju då den här kända boken Essay on the Principle of Population som är en klassiker, och vi har ju den malthusiska katastrofen och sånt där som fortfarande växer kvar, så att det här är ju tankar som har funnits långt, långt tillbaka i tiden. Lite modernare om vi då går till William Standard Jevons som just lyfter fram problemen här med att helt enkelt djupare och djupare vi ska gräva kolet, desto snabbare blir det ju liksom då. Förr eller senare springer man på en gräns som gör att det inte längre är lönsamt eller vad ska man säga vettigt att gräva upp kolet från för stora djup. Och det sätter liksom då gränser för tillväxten. Och han lyckades också då korrekt förutspå kolpiken i Storbritannien på 1800-talet innan den då inträffade. Och så har väl då senaste Limits to Growth som vad heter Romklubben lyfte fram, Meadows och gänget. Och de undersökte då med hjälp av System Dynamics och matematisk modellering vad som skulle hända om vi har en oavbruten tillväxt i en värld med ändliga resurser. Och de myntade då begreppet Sustainable Growth också, men i flera av scenarierna så såg man då en kollaps av industrisamhället under 2000-talet. Mycket beroende på att det bara fanns ändliga mängder resurser att konsumera som då sätter, vad ska man säga, gränser för tillväxten. Och den här blev ju då ganska omdebatterad i media och kritiserad för att vara en domedagsprognos och sådana saker. Den angreps framförallt väldigt hårt av ekonomer på en falsk grund som inte riktigt
höll med om det hela, mycket baserat på Solov och Hartwig-regeln och sådana saker. Så att den är ökänd och känd på samma gång. Så en liten sammanfattning så här långt är ju då att i breda ordalag så innebär ju då Brundtland-definitionen på hållbar utveckling att man ska då ha en koordinering av miljö, ekonomi, samhälle och resursflöden över oändliga tidshorisonter. Och det blir ju snabbt lite otympligt. De här specificerade tidsramarna är sällan medtagna, och vad som menas med framtida generationer är också ganska så diffust. Och det finns ju då också många politiska etiska komplikationer. Det finns en hel del etiska grundantaganden att exempelvis framtida ofödda generationer har samma rättigheter som folk som lever i dagsläget, som är inbakat i det hela. Och det har folk diskuterat om från filosofiska grunder och mycket annat. Så att hur man ska tolka den här saken är långt ifrån entydigt. Så det är också lite också utav problemet vi ser nu, att alla säger att de håller på med hållbar utveckling. Så definierar man det på ett sätt som passar den egna verksamheten, så är inte det fel. Men det blir liksom också lite av en tjuvarnas marknad där man kan göra som man vill och ändå uppnå målen. För att målen är alldeles för godtyckliga. Och då kommer vi tillbaka lite grann till problemet som jag pratade om tidigare här, att det finns så många olika sätt att definiera hållbar på, och bristen på entydighet skapar jättestora problem i debatten. Miljömässigt hållbara energitekniker men ekonomiskt ohållbara. Är de hållbara eller är de, hur ska vi se på dem? Socialt hållbara tekniker men tekniskt ohållbara. Det finns många sådana saker när man liksom då expanderar perspektivet och inte bara fokuserar på en enda aspekt, som gör att det blir långt ifrån enkelt. Och här kan vi då exempelvis använda energisäkerhet, som jag själv förespråkar, som ett mycket bättre verktyg på ett mycket konsistentare sätt bemöta den här typen av frågeställningar. Och det presenterade jag då exempelvis mycket om på min docentföreläsning. Och här är ju då det vi brukar presentera som hållbara energitekniker i debatten. Det handlar ju då om flödande primärenergi. De ska vara de bästa valen för energi i framtiden, det vill säga förnybar energi. Det ska vara vattenkraft, vindkraft, vågkraft och sådana saker. Då leder oss lite till den här utmaningen som IPCC har lyft fram. Att vi har ju då ett stort beroende av världens energi. Ungefär 90% av all energi som världen använder kommer då från ändliga resurser som är icke-förnybara. Och så är då utmaningen då för att rädda klimatet, ekonomin och tillgodose massornas behov. Att helt enkelt öka mängden förnybar energi så att vi kan få ett hållbarare samhälle på olika sätt. Och det blir ju då stora mängder, framförallt då vind och sol är det som folk hoppas på. Solenergi står för ungefär 0,1% av världens energi i dagsläget. Vindkraften 0,2, kanske 0,3 nu. Men det är försvinnande små andelar av världens energiförbrukning. Men det måste växa väldigt mycket för att ersätta den här stora mängden. Och där har vi också då peak oil-problematiken, när den här mängden inte kan ligga konstant utan också kommer att minska. Så hamnar man då i den här rävsaxen med att man har minskande tillgång på energi för att upprätthålla det befintliga systemet, och man har inte tillräckligt mycket energi för att fixa en omställning som komplicerar situationen väldigt mycket. Och tittar vi då lite grann på energisäkerhetens olika verktyg, så brukar man ju då prata mycket om de fyra A:na. Det första A:et är availability, det vill säga fysisk resurstillgång. Och det här är bilden man brukar se ganska så ofta, att det kommer in jättemycket solenergi. Och så brukar en del förespråkare argumentera för att det finns inga problem. Världen har jättelätt att skaka fram då energimängderna som behövs, för att de finns fysiskt tillgängliga. Och så jämför man då inkommande solenergi varje år med hur mycket det finns utav andra saker. Vi ser ganska snabbt att kol, uran och såna saker, det är liksom en bråkdel av energin som kommer in från solen varje år. Och så börjar man se här liksom då tidvattenkraft och liksom vattenkraft och sånt där. Så att det finns liksom väldigt god fysisk tillgång på förnybar energi. Men det ger ju inte hela bilden. Bara för att den finns så innebär ju inte att den kommer i en form som är ekonomiskt lönsam eller ens tekniskt möjlig att utvinna. Och då har vi då problemen med att fysisk tillgänglighet väldigt sällan är ett problem för förnybar energi. Men det räcker inte för att tillgodose samhällets behov av energitjänster, för vi konsumerar ju inte fysisk tillgång av energi. Vi vill ju konvertera energin till värme, elektricitet eller energiformer som faktiskt efterfrågas.
För att energisystemet är avsevärt mycket komplexare än bara liksom fysisk tillgång, all energi är likadan. Och det är energin som vi kan konvertera till energitjänster som transport, uppvärmning, mekaniskt arbete. Det är bara den energin som räknas. Annars fyller den inte de mänskliga behoven. Att vi har massa tillgång på någonting som inte vi kan göra om till någonting användbart, det spelar ingen roll. Det är bara de mängderna som blir användbara som räknas. Och ja, den här bilden i olika branter kan man ju då se även här. Storleken på tanken, det vill säga storleken på den fysiska tillgången av energi, den är inte alls speciellt viktig. Det som räknas är storleken på kranen. Man kan tänka väldigt mycket på mycket förnybar energi som ett jättestort lager med en jätteliten dörr. Eller en väldigt opraktisk dörr. Eller helt enkelt, man kan tänka sig att man har en miljard på ett bankkonto och sen har du jätteomständiga uttagsregler som gör att du får plocka ut 1 000 kronor om året. Du är miljardär på ett sätt, men kanske inte riktigt i praktiken. Och det gör ju liksom att bidraget till världens energiförsörjning bygger nämligen på storleken på kranen, inte på storleken på den fysiska resurstillgången. Och det är storleken på kranen som är det viktiga. Och här har vi då problem med att både bygga upp storleken på infrastrukturen och sånt där, får en tillräckligt stor kran. Men sen är också frågan hur mycket kostar kranen att bygga upp på, sådana saker som gör att det är den här som räknas, inte den där. Och sen har vi då det andra A:et som finns inom energisäkerheten som brukar kalla accessibility. Där accessibility inkluderar både teknisk tillgänglighet och geopolitisk tillgänglighet. Bara för att någonting finns så innebär ju inte det att det behöver ligga i ett land där det är politiskt tillåtet för investerare att försöka göra någonting av de här fysiska resursförekomsterna. Och i en del fall så kan det finnas fullt med saker tillgängligt, men det finns ingen tekniskt fungerande metod för att utvinna dem. Så att det handlar ju också mycket om att kan man använda förekomsten och komma åt förekomsten på något sätt. Och då har vi exempelvis att förnybar energi är inte samma sak som att det är förnybara kraftverk vi pratar om. För kraftverken byggs ju fortfarande av ändliga resurser. Och det är ju själva konverteringen som är intressanta, som just konverterar den fysiska tillgången på förnybar energi till just elektricitet och värme och de formerna som vi faktiskt använder. Och då blir problemet att en del energitekniker är beroende av specifika naturresurser som inte alls behöver vara geografiskt välfördelade eller lättillgängliga. Elektrifierade bilar och moderna batterier, då använder vi litium. Litium måste vi ha tag på. Det finns andra batteritekniker också, men då kan de bli dyrare eller sämre. Men just litium är väldigt populärt. Och vi har ju då sällsynta jordartsmetaller, rare earth elements, som då är mycket viktigt för olika typer av green tech och clean tech på olika varianter. Vi har dem alltid från katalysatorer och avgasrening till då högeffektiva plattskärmar och elmotorer och sånt där. Och här har vi då exempelvis litiumfrågan. Tittar vi då på en elbil så använder de någonstans runt 5 kilo litium per bil. Ska vi ha en plug-in hybrid, cirka 2 kilo per bil. Det låter inte så jättemycket. Men så tittar man då på att hela världens litiumproduktion är någonstans i storlekningen 20-25 000 ton om året. Så kan man dela det med förbrukningen så ser man att det blir inte speciellt många bilar. Och ska vi då ersätta stora mängder varianter bensindrivna bilar med litium så måste vi öka utvinningen av litium väldigt mycket. Då springer vi snabbt på problemet att Chile sitter på en oproportionerligt stor del av de geologiska förekomsterna av litium, också det som är ekonomiskt utvinningsbart av de befintliga litiumgrejerna. Och där är vi inne på samma problem som vi har med oljan. Stort beroende av Mellanöstern. Litium innebär också ett stort beroende. Det är bara att vi byter länderna. Vi blir beroende av Latinamerika istället. Men det finns ingen skillnad energisäkerhetsmässigt. Vi bara flyttar ett beroende till någonting annat. Vi ersätter en ändlig resurs med en annan ändlig resurs som ligger på en annan plats. Och tittar vi exempelvis på litium så ser vi då att ungefär 90% av allt litium i hela världen finns i bara 25 geologiska formationer. Det vill säga 25 gruvor. Och tittar vi på en del av prognoserna som finns, här har vi då den här översta kurvan, det är IEA:s Blue Map Scenario för att vi ska ha ganska så mycket litiumbilar. Men då tänker vi oss teoretiskt att alla andra sektorer, exempelvis då värmeresistent glas och sådana saker, de ligger kvar på nuvarande förbrukning.
Och så antar vi att all litium utöver dagens nivå, att det inte sker någon som helst tillväxt i de andra litiumförbrukande sektorerna, så ser vi då att elbilarna skulle kunna börja helt enkelt ligga högre upp än den befintliga produktionen runt 2025. Att helt enkelt elbilstillväxtens behov av litium växer mycket snabbare än vad utvinningen av litium förväntas göra. Och att liksom helt enkelt litium skulle kunna bli en flaskhals. Så det är liksom också en viktig sak att tänka på när det gäller de här sakerna. Att det finns behov av vitala naturresurser, ett ganska litet fåtal länder som sitter på dem, och just förekomster med risk för flaskhalsar i produktion och sådana saker kan börja dyka upp. Så stora framtidssatsningar på elbilar, i alla fall baserat på litiumteknik, kommer att leda till ett nytt beroende av Latinamerika, om vi då inte får fram andra batterier som inte beror på litium. Men de kan ju inte bli beroende av andra resurser. Så det är viktigt att tänka på hela kedjan. Varifrån får vi tag på naturresurserna som krävs för att bygga de här förnybara alternativen? Ett annat exempel är ju då neodym, som man använder då i väldigt kraftiga permanentmagneter. Neodymmagneter är jättebra. De är någonstans mellan 7-14 gånger starkare än vanliga ferritmagneter. Och där använder vi elgeneratorer, i vindsnurror, i hårddiskmagneter och sånt där. Och speciellt då de här direktdrivna vindturbinerna utan växellåda, som är högeffektiva och mindre servicekrävande. De kan använda flera hundra kilo neodym per installerad megawatt. Och det behöver ju inte vara dåligt. Tittar vi på Vestas V112-turbinen, den är 3 megawatt stor. Den innehåller 105 kilo neodym och det sparar ungefär 10 ton vikt i stål. Så att man kan göra hela konstruktionen lättare för att magneterna blir starkare. Och de här håller vi på att installera lite här och där. Stena Renewable lite där, 32 stycken av dem. Arise Wind Power har byggt 43 av den här modellen vid Jädraåsen och sånt där. Och det här är ju konventionella design, och de är inte ens direktdrivna. De har fortfarande växellåda och sådana saker, men vi har bakat in neodym i den traditionella designen för att spara vikt, göra dem lite effektivare och billigare. Tittar vi däremot på direktdrivna turbiner som Bygglen i Göteborg, de kan innehålla ännu mer neodym per turbin, 100-600 kilogram per megawatt. Och det kan bli ganska betydliga volymer. Och här kommer vi då till problemet som finns med rare earth element, så att de är biprodukter till andra malmer. Vi utvinner inte dem direkt. Vi måste utvinna en annan malm i första hand, och sen får vi ut de sällsynta jordartsmetallerna som en biprodukt. Och tittar vi då på indium, tellurium och sånt som finns här, de är biprodukter till zink, bly och kopparmalmer. Och helt enkelt tillgången på de här styrs framförallt utav tillgången på basmalmer. Och det gör ju liksom att ökad efterfrågan på exempelvis indium kan mycket väl leda till ett överskott på tellurium och sådana saker. Och likaså går världens efterfrågan på bly ner, då blir det mindre utav de här. Och det är frågan hur de kan balansera varandra. Man kan tumma på lite grann med ökad utvinningstakt och helt enkelt utvinna mer av det tillgängliga indiumet som finns i slaggprodukterna från bly. Men det är fortfarande bly som är den styrande produkten som vi utvinner allting från. Och det gör ju att en del av de här problemen uppkommer ju också eftersom det är en biprodukt. Vill vi få fram vissa av malmerna, så kan vi generera oönskade biprodukter som vi inte alls vill ha. En hel del av de sällsynta jordartsmetallerna samförekommer med radioaktiva tungmetaller. Och det är mindre kul att generera kadmium och uran och sådana saker som en biprodukt till neodymutvinning. Och det komplicerar miljöaspekterna och mycket sådant. Sen har vi också då problemet att det är stor dominans från Kina. I dagsläget så står Kina för 90-95% av världsproduktionen av sällsynta jordartsmetaller. Mycket beroende på att de har lägre produktionskostnader, vilket man har fått genom att tumma på miljöhänsynen. Och det är väldigt destruktivt miljömässigt i en del av de här REA-gruvorna. Vill man se en riktigt otäcka klipp, så sök på Baotou och kolla upp den staden där det liksom är gott om kontaminering. Och medellivslängden på drygt 50 år för att det är så mycket luftföroreningar och dåliga biprodukter från gruvutvinningen. Så tittar vi då på lite risken i tillgången på en del av de här sakerna, så ser vi exempelvis att korttidsperspektiv pekar ut dysprosium, indium, neodym och sånt där som är då väldigt viktigt för grön energi. Men det är också en hög risk för tillgången, för att det inte finns speciellt många leverantörer, det är mycket flaskhalsar. Samma sak då på, vad ska man säga, medium term outlooks, nu pratar vi 20, upp mot 20 år framåt i framtiden.
Då ser vi neodym och yttrium och sådana saker är då flaskhalsar. De är viktiga, men det finns definitivt olösta problem kring tillgången på dem. Ett annat sätt att analysera det hela från en färsk artikel som min doktorand skrev tidigare är att om man då tittar på olika solcellstekniker, ta exempelvis SIGS-solcellerna som finns, så skulle man då, vad ska man säga, använda de ekonomiskt utvinningsbara mängderna indium, så ser vi att det blir inte speciellt mycket energi från SIGS-solcellerna innan vi får en fysisk brist på indium för att kunna bygga dem. Då kommer liksom de teknikerna att begränsa sig till runt 9 varietter megatow, om vi då får använda 10% av världens tillgängliga indium för att bygga den här typen av solceller. Även om vi skulle använda 100% av allt tillgängligt indium, så ingen annan sektor, inga plattskärmar kan längre byggas med indium, för de använder också mycket indium. Då får vi fram kanske 90 megatow från de här solcellerna med, om vi placerar dem på ställen med hyfsat bra solinstrålning. Och det är ju frid och fröjd. Nackdelen är ju liksom bara att världen förbrukar runt 13 000 megatow om året. Så indium blir en jättestor flaskhals för just den här solcellstekniken. Sen kan man ju kolla på andra saker, grätselceller eller kadmiumtelluridsolceller och sånt där. Och i vissa fall kan man komma upp mot liksom saker som börjar bli globalt signifikant. Om vi använder väldigt mycket kadmiumtelluridsolceller. Kadmiumet är inga problem, då kan vi nå nästan 2000 megatow. Men däremot tellurium, det är inte så lätt tillgängligt. Det sätter en flaskhals på ungefär 80 megatow. Och det är globalt insignifikanta energimängder för den världens energiförsörjning. Så det är viktigt att fundera kring resursfrågorna. Hur mycket naturresurser finns tillgängligt för en del av de här alternativen? Sen har vi då en annan fråga, är ju helt enkelt också då frågan om hur mycket kostar de här sakerna att göra. För att kunna investera i energi så måste det ju vara ekonomiskt lönsamt på olika sätt. Och där har ju då varit stora skillnader från olika länder hur det utvecklar sig. I EU så har ju då elpriserna stigit ganska påtagligt jämfört med hur det sett ut i USA. I USA så kom ju skifferboomen igång och har blivit en viktig del av deras energiförsörjning med gaseldade kraftverk. Och det har gjort att de har inte haft någon förändring i elpriset från ungefär år 2000. Medan Tyskland och stora delar av Europa har haft en ganska stadig ökning av elpriserna. Vilket då förklarar varför den europeiska ekonomin också då är sämre än den amerikanska. Gaspriserna har stigit på många ställen, men de har snarare gått ner ganska påtagligt i USA. Och det påverkar ju alternativen också, eftersom alla energislag säljs ju på en öppen marknad. Och det finns ju ingen anledning att betala jättemycket för energi från en specifik källa om du kan köpa samma mängd el från en annan källa för en femtedel av priset. Och vi har ju också då stora spridningar i kostnaderna. Kostnadskalkyler är notoriskt jättesvårt att lita på, och det är väldigt mycket cherry picking. Att man kan alltid hitta en rapport som visar att godtycklig energikälla är den billigaste som finns, och så kan man hitta en som visar raka motsatsen. Man kan alltid räkna lite som man vill med kostnadskalkyler, och alla räknar och gör sina kalkyler på olika sätt. Man räknar med olika diskonteringsräntor, man räknar med olika payback ratios och på olika sätt. Och vi ser liksom att det finns stora spridningar i det hela. Vissa energislag är, ja, alla som räknar är väl hyfsat överens. Brunkol är väldigt billigt. Men det finns fortfarande en extrem outlier. En publicerad rapport som placerar brunkol jättehögt. Men så att ska man titta på kostnader så bör man kika på ett större antal rapporter. Och titta på medelvärden och sånt där. Och plocka ut enstaka rapporter. För det finns enstaka rapporter som säger att det är billigt, och det finns också en som säger att det är jättedyrt. Och sen ser man ju då andra energikällor, som exempelvis kraftvärme här med biomassa. Jättestor spridning. Det finns inte ens liksom, mellan de här två områdena ligger 75% av alla världen. Och just mycket av det förnybara ligger avsevärt mycket högre än de konventionella fossila energislagen. Och det är givetvis kostnadsaspekterna spelar roll. Hur mycket energi får vi för pengarna, och vilka levelized cost of electricity production är det som gäller. Så att helt enkelt väldigt mycket av kostnadsberäkningarna som görs är direkt olämpligt material att basera investeringsbeslut på, för att man väljer ut helt enkelt några få rapporter som gynnar ena. Och sen har man då missat ganska stora delar utav grejen, och man tar inte alls hänsyn till den jättestora känsligheten som uppenbarligen verkar finnas. Det är stora variationer i en liten enda diskonteringsränta här och där, så kan du få avsevärt
inverkan på den ekonomiska prestandan. Tittar vi på investeringskostnaden också, liksom hur mycket kostar det att bygga produktionskapacitet med olika energislag? Ja, det finns en del siffror som exempelvis visar att vindkraft skulle kunna vara billigare än kol. Men det är om vi plockar saker som är lite mer extrema outliers. De flesta rapporterna placerar vindkraften ovanför kolet. Även om det liksom finns en del överslag där de faktiskt börjar närma sig varandra. Men överlag så ligger mycket av det förnybara fortfarande väldigt mycket högre. Det är fullt möjligt att teknikutvecklingen kan sänka det hela. Då ska vi komma ihåg att teknikutvecklingen kommer också ske för det fossileldade. Det är ett jättevanligt argument att man räknar med att det kommer vara kraftiga kostnadsreduktioner från teknikutveckling med förnybar energi, och sen ska det vara status quo på all kommersiell energiproduktion. Men det är direkt bara intellektuellt oärligt resonerande. För precis som gör tekniska landvinningar på vindkraften, så kommer ju gaseldade kraftverk och kärnkraftverk också att göra tekniska landvinningar. Och då är frågan om det här gapet kommer att bestå, det bara flyttas ner, eller helt enkelt om de här sänker sitt pris snabbare än vad de här klarar av. Och det är också viktigt att fundera kring. Men någonting vi har sett här på senare tid, och vi ser också i dagsläget då när oljepriserna har gått ner, är att mycket kapitalflöden styrs om mot just fossil energi och styrs bort ifrån satsningar på förnybart. Just för att det har inte presterat bra ekonomiskt. Och man tenderar också att sikta att satsa på säkra beprövade kort. Man får säga vad man vill om den fossila energin, men det har funkat ganska så bra historiskt, och det är en rationellt beslut från investerare att satsa på det man faktiskt vet funkar än att sikta på oprövade energitekniker som man inte alls vet om de kommer att bli ekonomiskt lönsamma, för att man har ingen historisk erfarenhet att stödja sig på. Och det gör ju då att dålig lönsamhet på mycket förnybart och framförallt attraktivare alternativ har varit huvudanledningar till att man har slutat satsa på vind på en del ställen. I USA så har mycket kapital styrts över till skifferolja och skiffergas istället. Och bara att där både EU och USA har halkat efter i satsningarna på förnybart, beroende på att flöden och kapitalflöden har gått om. Sen har vi då den sista frågan som kommer in, och den handlar ju då om acceptability, helt enkelt sociala frågor. Hur acceptabelt är någonting? Det är ett väldigt politiskt, etiskt eller moraliskt laddat kapitel. Du kan ha energislag som presterar väldigt bra ekonomiskt, men de kan exempelvis ha någon oetisk aspekt som gör att konsumenter eller beslutsfattare helt enkelt förbjuder dem på olika sätt. Och där har du exempelvis förnybar energi och miljö. Den brukar prestera väldigt väl i förhållande till fossileldat om du jämför koldioxidutsläpp. Men det finns ju andra aspekter också av miljöproblemen. Landskapspåverkan är ett problem, tycker vissa. Och då har exempelvis föreningar som Svenskt landskapsskydd som är väldigt anti-vindkraft och försöker överklaga och sätta käppar i hjulet för att man menar att det förstör landskapsbilden. Det är en väldigt subjektiv uppfattning om vad man då tycker är fint landskap och mindre fint landskap, men det finns. Och de kan via verksamheter, överklaganden, lobbygrupper och sånt där få ganska stort inflytande. Här har vi ett annat problem som man uppmärksammat i USA när man har sån här concentrating solar power. När man då koncentrerar solljus riktade mot ett torn i mitten. De här ljusstrålarna som skapas är tillräckligt heta så fåglar som flyger förbi blir svedda och typ kraschar för att deras vingar brinner upp. Så att de här har ju börjat ses som bird scorchers, helt enkelt fågelkokare och fågelstekare på olika sätt. Och det är fråga, och man har ju sett då att exempelvis falkar och sådana saker råkar illa ut i närheten av den här typen av solcellsanläggningar. Och om solenergi är rent och bra på koldioxidperspektivet men samtidigt steker våra sällsynta rovfåglar, är det en bra satsning eller en mindre bra satsning? Det kan mycket väl bli politiska spänningar där de som vill skydda fåglarna tvingas bli anti-solkraft för att solkraften är dålig för fåglarna. Och det är frågor som liksom hanteras politiskt på olika sätt. Så acceptans beror väldigt mycket på vad man väljer att värdera och vilka grupper som får göra värderandet. Och det är långt ifrån en objektivt värde som gäller för alla. Det handlar mycket om upplevning och egna värdegrunder. Desert Tech är ett projekt som fick mycket uppmärksamhet tidigare. Tanken var att man skulle placera i praktiken hela Europas energiförsörjning i Sahara med hjälp av solkraft.
om man skulle kunna producera hela Europas behov av el med en ganska liten del av Saharas öken. Men så kan vi fråga sig om det verkligen är energisäkert att producera all elektricitet hundratals mil bort i politiskt instabila regioner. Från ett säkerhetsperspektiv låter det som en jättekorkad satsning, även om det är bra från ett koldioxidperspektiv. Men det här projektet har ju då lagt sig malpåse när man har insett att det fanns en hel del problem här med Libyen och mycket sådana saker som har gjort att det inte är så attraktivt att placera stora mängder el och köra det tillbaka. Men det visar ju också att en investering kan se väldigt bra ut från ett håll, men sen tittar man på det med en annan typ av, vad ska man säga, glasögon, så ser det annorlunda ut. Så de här prioriteringarna är ju svåra. Tittar man exempelvis då på hur amerikanska väljare har värderat olika saker över tid, så ser vi då att exempelvis 2005 tyckte 54% av alla väljarna att det var viktigt att skydda jobben. Bara 30% tyckte att miljön var viktig. 2007 tyckte nästan 50% att miljön var viktig. 40% tyckte att jobben var viktiga. Sen har det blivit mer och mer i takt med att ekonomin började gå dåligt med de stigande oljepriserna. 2008 tyckte 65% att jobben var viktiga. 27% tyckte att miljön var viktigast. Så vi ser att det finns ofta då inversa beroenden. Och vi har haft uttalanden från olika ministrar som har sagt att ja, men det kostar mer och det är inte så jobbvänligt att värna så mycket om miljön. Och det gör ju att politiker kan mycket väl hamna i en jobbig fälla där man vill skaka fram jobb för folk. Och mycket miljöhänsyn och sådana saker som kanske är bra för miljön gör att det blir svårare att få fram jobb. Det här är ett annat klassiskt dilemma också då med etanol för varierade bilar. Det funkar, men en tanke att etanol är ungefär lika mycket mat som en afrikansk familj behöver för att försörja sig också. Då hamnar man i de här klassiska food vs fuel-dilemmat. Ska vi köra bilar eller ska folk få äta sig mätta? Det beror rätt mycket på hur vi etiskt väljer att värdera det hela. Så en liten sammanfattning så här långt för förnybar energi, så presterar den väldigt väl på vissa fronter. Men det finns mycket man kan eller behöver förbättra för att man ska kunna börja se det som en säker energi. Den fysiska tillgången på förnybar energi är god. Det finns inga problem där egentligen. Accessibility är mer trassligt. Det finns tekniska problem på en del ställen och det är svårt att få fram en del naturresurser som behövs för att bygga en del av de tekniska lösningarna som finns. Affordability, lönsamheten är än så länge tveksam. Det finns enstaka satsningar där det kan gå bra, men överlag så ger datan inte några entydiga svar på att det är en bra idé rent ekonomiskt. Acceptabiliteten är god. De flesta är ganska välvilligt inställda mot förnybar energi så länge den hamnar någon annanstans än där man själv bor. Men så fort det pratas om att bygga vindsnurror och sånt nära platser där folk bor, då brukar folk omvärdera för att det just finns en mängd andra miljöproblem än bara klimathotet. Så här finns en hel del oklarheter och frågor att diskutera mer kring vad man tycker är viktigt och värdefullt. Så en liten slutsats säger då egentligen att energisäkerhet är ett mer holistiskt ramverk som vi kan använda för att analysera egentligen alla typer av energisystem. Och ska vi göra en rimlig analys av energisystem så kräver det att vi egentligen avhandlar alla de här fyra A:na som finns inblandat. Fokuserar vi bara på den ekonomiska prestandan, då missar vi väldigt mycket av verkligheten. Likaså om vi bara fokuserar på det miljömässiga och helt struntar i tekniska och ekonomiska aspekter. För att i alla verkliga energisystem är en optimering mellan de här fyra aspekterna. Man vill inte ha systemet som är bäst för miljön. Man vill ha ett system som är tillräckligt bra för miljön. Det ska vara tillräckligt ekonomiskt lönsamt. Det ska vara tillräckligt okej för de flesta konsumenterna att det funkar. Så att många av de här förnybara eller så kallade energikällorna, de är inte säkrare än systemen vi har. Och det, för de kräver fortfarande naturresurser. I många fall tenderar de att flytta våra beroenden från fossil energi till andra naturresurser, andra länder och andra aktörer. Och sen är också då problemet med reducerade systembilder, överförenklingar och en extrem viktning av enskilda parametrar, någonting som oftast då gör att många av de här debatterna kring hållbar energi blir förledande, det missleder politiker, beslutsfattare och mycket annat. Och det gör ju att man då kan hamna i suboptimala system där man då inte alls får fram en vettig lösning på någonting. Och det är jätteviktigt då att beakta när man pratar alternativ
till olja i framtiden långsiktigt, och om det då ska vara hållbart. Så det var allt för mig.